Ja, god morgon alla kastnördar. Idag är jag uppe i Stensjön igen. Och här repar jag av på min Skytours 11 klass 7 som min Danielsson rullade. Då har jag hängt kameran på mig själv så att jag filmar lite själv, så det kanske blir lite konstigt. Men det är bara ett experiment jag gör här nu. Jag vill se hur det blir. Jag sträcker lite på linan här då. Och ska vi se hur det ser ut när jag... Om jag får iväg några kast också. Det var väldigt trevligt att se det här. Se hur det här blir. Det råkar iväg i alla fall. Ska jag sträcka lite grann till på linan ner. Och jag har en... ska jag se vad det står på den. Jag ser lite dåligt. F3V 47 är det som jag har. Och så har jag naturligtvis en Berkeley skjutlina här. Kanske inte syns så tydligt, men den är där och den är lite torr just nu. Så jag har inte haft den på ett tag. Så att, och så en Kina lina på den. En 300 grejnare. Och den känner jag att den är riktigt härlig. Och den har jag kastat med den förut, så att det är inte så. Det blir lite virrigt här med kameran hängande på mig här. Och det är ju ingen sån här GoPro-kamera, utan det är en vanlig liten Nikon-kamera som jag har att filma med. Men det kastar fantastiskt skönt i alla fall. Och ge lite lina till. Och men det är... Idag är det en råkall dag. Så jag ska låta det bli här så länge. Men det är gött att komma upp i alla fall och få lite släng innan. För det aviseras ju regn söderifrån. Men ja, jag kan få lite stund här. Som sagt, så att och det jag filmar nu, det är mest ett experiment. För jag är ju ensam här uppe nu, så att jag vill gärna se hur detta går då. Men det kastar sagolikt fint. 300 grain tror jag här. Och nu ska jag ta till min vänsterhand lite här. Kasta lite på backhandsidan. Som sagt, för 300 grain. Kina Skagit. 6 och 10 lång. Och då för att kompensera upp lite på spörlängden där på 11 fot, 6 och 10. Då kör jag en 12 fot spets. Som är alltså 3,60. Så den är 9,70 lång den är linan. Och den är, ja jag vet inte vad jag ska säga. Men det fungerar så underbart fint. Riktigt härligt är det. Jag tror jag bara ska ha det här spöet. Jag har de andra småspöna med mig också. Men det här är så jävla roligt att kasta med. Så att jag tror jag ska handla med detta spöet idag. Och nu ser jag ju nästan bara så kallade vattenankrade kast. Va? Och ibland så... Jag har lust att göra en snäckroll och då gör vi det. Och det går så underbart fint. En mycket, mycket trevlig spö ska jag säga. Det heter alltså, ska vi se om jag får in det här i fokus här. Skytours Switch. 11 fot. En 7a står det på. Köpte över Amazon. 1170 kronor. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det här. Men
För mig är det helt okej spö. Kasta trevligt. Så att ja, det är mycket det experiment med kameran är, så att vi får se vad det blir om man lägger det på bloggen sedan kanske. Det kan vara skoj att se hur det ser ut ifrån min egen vinkel när jag stod så här. Och som sagt var det är ingen GoPro-kamera på något vis, utan det är en vanlig kamera. Så att men det fungerar elegant det här. Kör vi höger, vänster, höger och så upp i luften och så ett snake roll. Inte ett snake roll, förlåt mig. Ett air snake kallar de ju det. För jag laddar upp i luften då, va. Och det är samma där, man kör ett, vad såg någonstans. Om man tar ett vanligt snabbt till, så är ju den så fin att göra. Men den går ju även att göra i luften, har jag förstått. Och det fungerar det också. Och det är det som är lite kul med det här med flugkast. Att man kan experimentera och träna. Och vad man nu... Ja, spökontroll, spölingkontroll var det någon som skrev. Jag tar lite med vänsterhanden också kanske. Ja, det får hålla så det. Det var länge höjdare. Vi provar igen då. Ta lite med vänstern, snabbt i. Upp med den, vänta på den. Det blev betydligt bättre. Och just det här väntandet, det har jag... Ja, jag har ju alltid propagerat för att man ska vänta, ta det lugnt. Och lika förbannat så gör jag det inte alltid själv. Men när den nya killen Thomas har varit med mig. Och han har, jag har talat om för honom också. Det här med att vänta in grejerna. Och han har gjort det på ett så jävla markant sätt. Så jag har blivit... Han har liksom omedvetet visat mig hur han väntar ut linan. Och det blir jävligt bra när jag gör det också. Även fast jag har propagerat för att vänta. Så har jag väl inte alltid gjort det så som han gör. För när jag har filmat honom så ser man så klart och tydligt hur han stannar upp med spurt i bakkastet. Och verkligen väntar in grejerna. Och då blir det fantastiskt bra. Och Thomas får säga, han har lärt sig jävligt snabbt alltså. Nu kan jag ta några kast till på min backhandsida som jag tycker är trevligt. Och nu ser jag håller med vänster här nu. Jag kör backhand på vänstersidan för det fungerar jättebra det också. Och det är... Ja, det går så bra så. Jag tror jag ska hålla det, gott folk. Så får vi se hur detta blir när jag kommer hem och tittar på detta. Jag tror jag gör så.